sköna natur ute vid sjön Roxen i Östergötland. Och det är ju verkligen ljuvligt med svensk sommar som ju nu tycks äntligen ha kommit. Jag vill dela någonting mer här idag som jag tror är väldigt viktigt för att vi ska kunna få orientering i den tid som vi lever i nu. För att en sak tror jag nog vi kan vara överens om, att det finns väldigt mycket av förvirring. Det är många som känner sig vilsna inför allt som händer nu. Och det är inte bara det som händer i världen med krig och med allt som så att säga sker där ute, utan vi ser också att det händer saker, förändringar, stora förändringar i församlingarna. Och kanske någon som hör mig nu tycker att det har skett stora förändringar och det finns nya tankesätt och synsätt som kommer in. Och många får inte riktigt ihop det med det som de läser i sin bibel. Och därför så tänkte jag bara att vi här, den här stunden som vi har tillsammans, att vi ska försöka se vad är det då, vad är de stora dragen? Vi hinner naturligtvis inte gå in på några stora detaljer och så, men ändå, vad är de stora dragen i det som händer? Ja, jag skulle vilja säga att det är bråda dagar, både, vad skulle jag säga, ifrån himlens perspektiv, men också djävulen vet att hans tid är kort. Och vi ser en oerhörd aktivitet och inte minst en aktivitet som handlar om en andlighet. Ni kanske har märkt, det har ni säkert, att även de politiska ledarna talar väldigt mycket mer om religion och andlighet än man gjorde förr. Det fanns en slags separation mellan politiken och ekonomin och religionen. Men så är det inte idag, utan vi märker mer och mer hur det liksom förs samman. Och det här är just någonting då som är ett tecken på ändens tid, ett tecken på att det som Bibeln talar om att det ska ske, att det ska bli en ny världsordning, det ska komma en världsregering, en ny världsekonomi och ny världsreligion. Men när jag ser då utifrån det himmelska perspektivet och jag bara ser vad underbart egentligen det är, det som beskrivs när Jesus säger: jag ska bygga min församling. Då förklarar ju han att hans ärende, det han så att säga gör, det handlar ju om just att bygga, som det heter på grekiska, sin ekklesia. Och ekklesia, det är ett ord som betyder egentligen de som har tagits ut. Alltså, Jesus förklarar ju det här närmare i sin översteprästliga bön i Johannes 17, som man ofta använder och använder på ett felaktigt sätt inom det som kallas för ekumeniken. Men där talar Jesus om, han ber till sin fader och så säger han så här att han talar om dem som du har tagit ut ur världen och gett till mig. Jag har gett dem ditt ord. De har tagit emot det och de håller fast vid ditt ord. Alltså, det var den här gruppen som Jesus talade om när han sedan ber om att de alla ska vara ett. Men då ser vi ett annat församlande. Ja, det kör en del bilar här, kanske ni hör.
Men i alla fall, det sker ett annat församlande också i världen. Och det handlar om, det är egentligen det rop som går ut ifrån Babel som vi läser om i första Moseboks 11 kapitel. I tredje versen så står det att de sa till varandra, kom så slår vi tegel och bränner det. Teglet använde de som sten och som murbruk använde de jordbäck. Och de sa, kom så bygger vi åt oss en stad och ett torn med spetsen uppe i himmelen. Låt oss göra oss ett namn så att vi inte sprids ut över hela jorden. Det är alltså ett kom, det är ett församlande. Man ropar på mänskligheten, kom, låt oss bygga. Låt oss bygga en världsreligion, låt oss bygga ett världsrike. Och vi har de som påskyndar, vi har FN, vi har påven som ju vi vet går ut till religionerna och säger att låt oss samlas kring det universellt goda. Låt oss ta det goda från alla religioner och kom, låt oss bygga en stad, bygga ett världsrike. Men det finns ett annat kom, och det är det himmelska kom som vi läser om i Uppenbarelseboken, där det står i Uppenbarelseboken 22:17 så här att, och anden och bruden säger kom, och den som hör det ska säga kom, och den som törstar ska komma, och den som vill ska fritt få ta emot av livets vatten. Och kom, det är också en inbjudan till ett bröllop. Jesus ger en liknelse när han talar om det här, där han säger att det var en tjänare som går ut för att inbjuda till bröllopet, och han säger kom, han bjuder in till bröllopet, men vi vet att alla ville inte följa. Men i alla fall detta att vi förstår vad är det ena och vad är det andra. Vi som Guds folk vill ju förhoppningsvis höra, lyssna in det himmelska kom som drar oss, och det är anden och det är bruden. Här handlar det om anden och bruden som säger kom. Och då handlar det om att bygga församlingen. Och när jag har läst nu här om församlingen några dagar här och bara sett vilken oerhörd fantastisk plan som Gud har med sin församling. Och jag tror att vi har, åtminstone jag, vi har nog underskattat, vi har inte förstått, i alla fall inte fullt ut, vad Gud verkligen vill göra genom sin församling. Och vilken auktoritet han har överlämnat, delegerat till sin församling. Och hur han vill verka genom sin församling här i världen. Problemet är att det är så många som har just lämnat denna bibliska församlingssyn och istället byggt organisationer och samfund och sådana här inomvärldsliga maktcentra. Så att man har liksom tappat det här bibelperspektivet på vad församlingen egentligen är för någonting. Och då går man vidare på det spåret när man då ska, så att säga, connecta ihop alla de här olika organiserade samfunden och organisationerna i det som man kallar för ekumenik. Men ekumenik, det är absolut inte någonting som används i Bibeln som någonting som Gud bygger. Utan det är tvärtom, ordet betyder ju den bebodda världen. Och det är ett ord som förekommer i Bibeln när djävulen frestade Jesus i öknen. Så står det att han visade honom alla riken i världen och dess härlighet. Och det som djävulen frestade med,
Det är alltså på grekiska så står det just där vid det tillfället oikumene ekumenik, alltså hela världen. Men Jesus sa nej till det. Därför att han skulle inte inta världen på det sättet genom att böja knäna för djävulen. Och vi vet att Gud har en plan, men många gör fel, man förväxlar denna tidsålder med den tillkommande. Det är väldigt viktigt att vi förstår att det är två olika saker. Att vi inte tror att vi liksom som Guds församling på jorden ska liksom underlägga sig världen på något vis. Att vi ska inta här och inta där. Vi har fått en speciell uppgift och den är oss given av Jesus när han lämnar sina lärjungar. Det står, gå ut i hela världen, gör alla folk till lärjungar. Och det är ingen liten och betydelselös uppgift som vi har fått. Det är det största uppdrag man verkligen kan få i den här världen. Att vara himlens representant, att få vara med och fullgöra ett gudomligt uppdrag. Vi har blivit betrodda med försoningens ord. Men när vi ser vad Gud har tänkt med församlingen och det stora, och när den heliga ande får uppenbara och vi verkligen får se vad Gud har tänkt, ja, då tror jag inte vi längre funderar så väldigt mycket på allt det här, vad den här världen representerar av rikedom och pengar och statsbidrag och allt vad det är för någonting. Utan det finns en helt annan rikedom som uppenbarar sig för oss. Och så får vi se att det ställs resurser till vårt förfogande ifrån himlen. När vi förverkligar uppdraget, när vi gör det som Gud har kallat oss till att göra, då finns det enorma resurser som står till vårt förfogande. Och det är mycket starkare än någonting utav all den styrka, alla de pengar, all den ekonomi, allt vad den här världen representerar. När Gud kommer, när han kommer med sin ande, när han så att säga förvandlar människor, då sker det enorma ting. Och när vi som Guds folk flyttar fokus ifrån allt sammans det här andra inomvärldsliga och börjar se och förstå att vårt uppdrag, det handlar om någonting himmelskt, det handlar om att utföra en gudomlig plan, och det handlar om att bygga församlingen. Och församlingen är inte bara någon organisation eller någon slags förening, utan församlingen är en oerhörd maktfaktor i andevärlden när den är det den ska vara. Och just därför så tror jag att djävulen har ett sånt fokus på att dra bort vår uppmärksamhet ifrån det som är Guds plan. Han vill dra bort vårt engagemang. Han kommer med allting det här andra som ska ersätta. Och vill få oss med i ett annat bygge. I det här Babelsbygget. Att kom, låt oss bygga en stad. Det står att för dem som står med Herren, så står det så underbart i Hebreerbrevet. Jag läste det här för att jag tycker det är så fantastiskt. Det står i Hebreerbrevet 11 och 16 om de här troshjältarna. De längtade, men nu längtade de till ett bättre land, det himmelska. Därför skäms inte Gud för att kallas deras Gud, för han har berett en stad åt dem. Alltså vi behöver inte hålla på och försöka bygga någon stad. Den stad som vi ska till, den har Gud redan byggt åt oss. Så att vi tar emot av nåd det
som Gud redan har gjort. Det handlar alltså inte om att försöka förena allt det mänskligt gemensamma goda och försöka bygga någonting i den här världen, utan det handlar om att öppna sig och ta emot det gudomligt goda som han redan har berett och gjort färdigt för oss. Han har förberett en stad åt oss. Staden är färdig, vi behöver inte hålla på med det, utan vad vi ska göra, det är att vara med, att själva som levande stenar vara med och låta det här templet få byggas där Guds härlighet kan uppenbaras. Eller bli inlemmade som lemmar i Kristi kropp, där Kristus är huvudet och där signalerna går ut från honom. Jag menar, snacka om gemenskap och enhet. Det finns väl ingen enhet som är större än när kroppens olika lemmar fungerar tillsammans som de ska göra. Det är den bilden som Jesus och som Guds ord använder om församlingen. Och det är den organiska gemenskapen som det handlar om. Så att jag tror att det är väldigt viktigt nu i den här tiden och i allt som händer, att vi så att säga förstår att vi får vända bort blicken mot många saker som kanske såg viktiga och betydelsefulla ut. Och så får vi höra vad anden säger, vad anden vill uppenbara och visa för oss i den här tiden. Hur, Herre, ska vi vara med och bygga tillsammans med dig, Herre? Hur ska vi kunna vara med och göra det du, Herre, det som är din plan, att vi ska få vara med och vinna människor för dig, att göra lärjungar, att denna organiska gemenskap ska få växa fram i den här världen. Och det handlar om, vi lever i ändens tid, och det handlar nu om vart är vi på väg? Vilken är vår destination? Är det frågan om Babel och Babylon? Ja, då får vi följa dem som går den vägen. Men jag vill varna. Läs Uppenbarelseboken 18. För det första, hur den varnar. Drag ut från henne, ni mitt folk, så att ni inte gör er delaktiga i hennes gärningar. Dra ut från henne, och vi ser också att det kommer en fruktansvärd dom över Babel, över Babylon. Läs Uppenbarelseboken 18, det är kusligt att se vad som händer och hur snabbt det går. På en enda timme, står det, så kom domen över Babylon. Men jag vill i alla fall inte, och jag tror att de flesta som hör mig nu inte vill gå den vägen, utan det finns en annan väg, himlavägen. Och den vägen, den går fram till det målet. Jesus har gått före hela vägen. Hela vägen. Så att vi vet att det här är en väg som leder fram. Så att när vi följer honom, då vet vi, då kommer vi rätt. Då kommer vi till det mål som han har berett för oss. Och det står en del i Bibeln om just det här med bruden och skökan. En del kan fundera, vad är det där ena och vad är det andra? Vad är det för bildspråk som används här? Men det är just detta att bruden, det är ju den som så att säga har bevarat den här uppriktiga troheten mot Jesus Kristus. Det är ju han som är brudgummen. Och bruden väntar på det här bröllopet. Det förbereds för bröllop, och den här kallelsen kom. Det handlar om en inbjudan också till ett bröllop. Lammets bröllop, som det står om i Uppenbarelsebokens 19 kapitel. Så läs de där kapitlen i Uppenbarelseboken 18 och 19 och se
vad som är det ena och vad som är det andra, bruden eller skökan. Men skökan då, ja, det är ju den då som istället för att vänta på lammets bröllop blir sambo med denna tidsålders gud. Och på det sättet förenas med den ande som är i världen och som försöker liksom att på något sätt bli respekterad och få liksom en slags status och vinna någon slags ära i den här världen. Jag lovar dig, det här var ingenting som Jesus eller apostlarna sysslade med. De visste att de som går den här vägen, de som följer Jesus i den här världen, som det står, denna tidsålders gud, det är djävulen. De som följer Jesus här, de är gäster och främlingar. Och det är ett krig som utkämpas. Den kamp vi har att utkämpa, den är mot förstar och väldigheter och makter som råder här i mörkret. Så att när vi förstår sammanhanget, förstår kontexten, att vi är i en värld som så att säga en tidsålder som går mot sitt slut. Och vi vet att vi tillhör den här tillkommande tidsåldern. Då försöker vi inte liksom att bygga med det material som den här världen bygger med. Utan då vill vi hämta vårt material ifrån himlen. Och det finns så mycket underbart som Gud vill utrusta oss med. Han har så mycket, han har tjänster, han har gåvor. Han har en oändlighet av utrustning, av kraft, av helig ande, av smörjelse. Allt samma så där har han för oss. Och vi som Guds folk, vi ska söka oss fram på den vägen. Vi ska utbedja oss det. Vi ska vara ivriga, säger Paulus, att få de andliga gåvorna. Vi ska vara ivriga att få ut av det himmelska istället för att vara så ivriga för allt det här världsliga. Vi får byta fokus och så ska vi få se att då kommer det att bli förändring. Då kommer vi att kunna vara med och påverka. Tro inte för ett enda ögonblick att vi ska liksom använda liksom de här världsliga medlen. Vårt sätt att påverka som Guds folk, det handlar om att utrustas med den utrustning som Gud ger till sina tjänare. Då kommer vi att med och påverka. Då kommer vi att kunna vara med och driva främmande härar på flykten. Då kommer vi att kunna skapa förändring. Då kommer det att bli ett förändrat klimat där de kristna finns och där de är med och påverkar. Och så att säga öppnar upp himlen över de orter där de finns. Då blir det förändring. Man pratar så mycket, vi måste ha förändring liksom när det gäller politisk makt och inflytande och annat. Jag tror inte på den vägen. Jag tror att vi ska be och få den förändring på oss som Guds folk, för det är där det börjar. Att vi som Guds folk börjar att ta ut av det som Gud redan har gett oss och att vi börjar använda det. Då kommer, halleluja, alla de här kristna som samlas i stugorna, allt det som händer runt omkring i landet, det kommer att vara med och påverka och förändra mer än någonting annat av det som sker i regering och riksdag. Gud har gett oss vapen som är så mäktiga att de kan nedbryta fästen och tankebyggnader och allt det som reser sig upp
mot kunskapen om Kristus. Så Gud välsigne er allesammans och sök